Och sen vill jag också avslutningsvis gå över till ett ämne som har nämnts tidigare. Jag vill också tacka föregående talare, som på ett tydligt sätt har tagit ställning mot de idéer som tydligt står emot de demokratiska värderingar vi ska ha i det här landet. Jag själv är ett av de barnen som det pratades om här uppe i talarstolen. Och jag blev väldigt illa berörd när representanter i Sveriges högsta beslutande organ så tydligt markerar att de är fientliga till de demokratiska värderingarna som vi har kommit överens om. Och de människor som Stefan Jakobsson pratar om det är mina systrar och bröder, det är mina vänner och kamrater. Och Ingen människa är illegal.